hej och välkomna till Tryck, vårt interaktiva spelprogram här på Kanal 5. Och jag heter Magdalena Graf och jag ska vara ett sällskap här ikväll. Här i Tryck kan vi erbjuda er en rad av spännande och roliga spelprogram. Det enda du behöver är en knapptelefon för att kunna delta. Du ringer in till vår speldator samtidigt som du kikar på oss. Du svarar på frågorna, samlar på poängen och du kan när du vill hoppa in eller ut ur spelet. Priserna delar vi ut i form av presentkort. Presentkort som du lätt kan lösa in i vilken expertbutik som helst i vårt avlånga land. Alltså kan du själv avgöra vad du vill vinna. Priserna vinner du genom att samla poäng. Har du samlat 50 poäng så får du en guldfemma. En guldfemma blir 50 kronor som du kan lösa in när du vill. Och nu lite om spelen vi kör här ikväll. Puzzle Quiz, ett spel som testar din allmänbildning med massor av frågor av alla dess slag. Men du måste vara snabb på knapparna. För ju fortare du svarar och trycker, desto fler poäng får du. Clip Quiz, ett spel där vi visar klipp ur serier och program här från Kanal 5. Till varje klipp hörs en fråga och du ska gissa svarsalternativet. Ju snabbare du gissar, desto mer poäng. Comparison Quiz. Det gäller att göra jämförelser av olika slag. Du får tre olika alternativ presenterat för dig under samma fråga. Nu är det din uppgift att sätta dem i ordningsföljd. Typ hastighet, längd, storlek, listan är lång. När du ska spela ringer du bara upp våran speldator. Där får du en fyrasiffrig kod, en så kallad PIN-kod. Det blir nyckeln till ditt poängkonto som finns i våran speldator. På kontot lagras dina poäng tills nästa gång du spelar. Detta blir ett lättare sätt för dig att samla ihop poäng så du kan nå de riktigt stora priserna. Via datorn och telefonen väljer du själv hur du vill lösa in de guldfemmorna du vunnit. Det är poäng som blir över och inte når upp till ett jämnt 50-tal. De lagras automatiskt på ditt spelkonto och kan användas nästa gång du spelar. Och nu är det dags att köra igång Comparison Quiz, där det gäller att göra jämförelser av olika slag. Du får tre stycken olika alternativ till varje fråga. Så nu gäller det för dig att sätta alla dessa saker i ordning. Typ hastighet, längd, vikt, storlek. Har du huvudet på skaft så ring in till vår speldata så fort du kan. Så får du vara med och tävla. Kör igång!